Stefan Karlsén läser Röde Orm av Frans G. Bengtsson. Sjöfarare i västerled. Prolog. Hur de rakade hade det i Skåne i kung Harald Blåtands tid. Många oroliga män for och bort från Skåne med bue och vagnen och hade ingen lycka i Görungavåg. Andra följde Styrbjörn till Uppsala och föllo med honom. När det spordes hemma att få vore att vänta tillbaka, vår sorgekväden framsagda och minnesstenar resta, på allt förståndigt folk var överens att ”det var bäst som skett”, i det man nu kunde hoppas på mera stillheten än förr och färre ägoskiften med äggjärn. Det blev nu ymniga år, både med råg och sill, och de flesta trivdes gott, men de som tyckte att grödorna kom långsamt for till England och Irland och hade god härnad och många stannade därute. Nu hade rakade män börjat komma till Skåne, både från saxarnas land och från England, för att predika den kristna läran. Det hade mycket att tala om och folk var först nyfiket och lyssnade gärna och kvinnor funno nöjsamt att doppas av främlingarna och få en vit särk till skänks. Men snart hade främlingarna ont om särkar och folk upphörde att lyssna till deras predikningar som föreföll och tröttsamma och föga trovärdiga. Dessutom talade de ett hackigt tungomål som de lärts sig i Hedeby eller på de västra öarna och tädde sig därför barnsliga till förståndet. Det gick därför smått med kristnandet och de rakade, som talade mycket om frid och som överallt annat vore upptända av våldsamhet mot gudarna grepos stundom av religiösa män och hängdes upp i heliga askträd och fingo pilar i sig och gåvos åt Odins fåglar. Men andra, som nått norrut till göingarnas skogar, där föga religion fanns hälsades med glädje och leddes bundna till marknader i Småland och byttes bort mot oxar och bäverskinn. Som trälar hos smålänningarna lät hon några håret växa och kände sig missnöjda med Jehova och gjorde gott skäl för sig. Men de flesta fortsatte att vilja störta gudarna och doppa kvinnor och barn, hellre än att bryta sten och mala korn, och vållade sina husbönder så stor förtret att göjingarna snart inte kunde få ett par treårs smålandsoxar för en fullgod präst utan en mellangift av salt eller vadmal. Då rådde dåligt humör mot det rakade i gränstrakterna. En sommar hade bud gått runt hela Danavälde att kung Harald Blåtand anammat den nya läran. I sina unga dagar hade han gjort ett försök och hastigt ångrat sig men nu var han på allvar gången över. Ty kung Harald var nu gammal och hade länge plågats av svår verk i sin rygg så att han haft ringa glädje av sitt öl och sina kvinnor och kloka biskopar som kejsaren sänt hade nu gnidit honom med björnister som stärkts med apostlanamn och svept honom i fårskinn och givit honom signat örtvatten istället för öl och tecknat kors mellan hans axlar och läst många jävlar ur honom tills verken gått bort och kungen blivit kristen männen hade därvid lovat att värre elände skulle drabba honom om han åter hemfölle åt blot eller visade sig ljum i tron. Därför befallde kung Harald, sedan han blivit rörlig igen, att kunna taga till sig en ung morisk slavinna som Olof med ädelstenarna, konung av Kork, sänt honom som vängåva, att allt folket skulle låta sig kristnas. Och i hur sådant tal tycktes sällsamt från den som själv härstammade från Odin, lydde många hans påbud, ty han hade styrt länge och med lycka och hade därför mycket att säga i landet. Han lade det hårdaste straff på dem som bur hand på präster och i Skåne tilltog nu dessa i antal och kyrkor byggdes på slätten och de gamla gudarna började komma ur bruk utom i sjönöd och vid sjukdom. Men i Göinge skrattades mycket åt allt detta. Ty folket i gränsskogarna hade lättare för att skratta än det förståndiga folket på leran och åt kungars befallningar skrattade de mest. I de trakterna nådde få mäns makt längre än deras högra arm och från jällinge till jöinge var lång väg även för det största kungarna.